Jag måste verkligen säga att jag var med om en väldigt underlig sak den 10 juni 2020. Och nej, det var inte för att Palmemordsutredningen var avslutad, för er som undrar. Utan det var för det som hände i skolan den dagen. Vi skulle byta körn. Och det vet ni alla att man verkligen inte kan. Men i alla fall, killarna fick massvis av smink, hårband och skit den dagen. Och de gav även ifrån sig sina kepsar till närmaste tjej. Och jag tyckte det var jättetråkigt. Men bara för att göra något så tänkte jag ge bort min keps. Så jag frågade Emilia om hon ville låna den. Och det ville hon. Så hon behöll den resten av skoldagen. Så nu var jag alltså utan keps för att kunna anpassa mig som tjej så bra som möjligt. Men jag hörde även folk byta namn till närmaste namn i motsatt kön. Vilket jag heller inte ville göra. Men Isak sa till mig någon tidpunkt och pekade på Noah. Nu får du inte röra henne. Och senare så var det antingen Isak själv eller Jona som kom på att jag kunde vika upp mina byxben på mina shorts så jag kunde bli mer lik en tjej. Och det tyckte jag var en jättebra idé. Och jag hade ju sett Svea med sådana shorts. Så nu var jag alltså en transkille utan keps och med uppvikta shorts resten av den dagen. Men jag bytte inte namn till ett tjejnamn. Men efter skolan skulle jag och Douglas spela in den 18:e musikvideon med Dim Rain 47s låt R.E.M. med tre streck. Men jag förstod inte vad R.E.M. stod för. Men jag visste att de tre strecken betydde tre i romerska siffror. Men den dagen gick jag faktiskt hem innan hemkunskapen på grund av att jag hade inget kvar att göra i skolan. Så när jag skulle gå hem så sa jag till Emilia, kan jag få tillbaka min keps? Och då gav Emilia tillbaka kepsen till mig och frågade, men varför då? För jag ska hem. Jag har inget att göra på hemkunskapen, svarade jag och vek ner mina shorts och gick hem. När jag kom hem så kände jag att jag behövde på mig min 8-barntröja i videon, som jag gjort hela tiden i den här serien, förutom i det 7:e avsnittet. För då hade jag precis stannat utanför Nils hus och hade inte lust att springa hem där den var. Jag hade inte haft med den på klassresan. Men tillbaka till den 10 juni. Jag tog på mig tröjan först och sedan väntade jag i 2 timmar innan jag kunde spela in med Douglas. Jag spelade dock utan att vänta. Men efter de 2 timmarna rusade jag tillbaka till skolan och gömde mig in i B-korridoren och slog igång kamerorna i smyg. Där skickade jag sedan en snapvideo till Douglas där jag sa, Douglas, du måste byta tillbaka till ditt eget kön om du fortfarande har på dig smink och sådant genast. För nu ska jag börja spela in. Men jag märkte inte att jag nästan hade retat Douglas. För i nästa snap så sa Douglas, Oscar, kan du sluta skrika? Vi fick inte ha på oss det innan vi gick hem ändå. Okej, Douglas, svarade jag. Men i alla fall, nästa snap som Douglas skulle skicka till mig, i den sa han, du kan börja nu. Och då satte jag igång. We'll be right back.
Men bäst av allt, frågor som ställs efter videon. Hur reagerade folk när du sprang förbi dem? Hur skapade ni bomberna och katapulten? Låg de verkligen på en säker plats för andra? Kunde bomberna verkligen sprängas på havsytan? Hur stora var explosionerna? Och vad gjorde ni efter allt det här? Och det viktigaste av allt, svaren kommer nu. 1. De första jag sprang förbi var en tant med en hund. Jag är rädd för dem där, men jag hade inget val. Jag fick springa rakt emot dem utan att vända. Och när jag tog ett unikt kliv över kopplet blev tanten rädd och hunden började att skälla efter mig. Men de nästa jag sprang förbi var ett par. Och jag sprang rakt igenom dem. Och sedan sprang jag rakt in i en 2-åring eller något liknande. Så han ramlade och slog sig. Men apropå tonåringarna. I april samma år så slängde jag ut en träbit åt en 04 eller 03 som åkte moped utanför Önneredsskolan. Och sedan blev jag kidnappad av ett helt gäng av tonåringar. Så på den tiden var jag lite nervös av att snacka med äldre. Men den här gången så blev jag inte kidnappad. Så jag känner mig verkligen lugn av det. 2. Under tiden jag och Noah spelade in den tidigare musikvideon så skapade Douglas den bomben jag hittade vid busshållplatsen. Och Theodor skapade bomben som Douglas hittade vid tippen. Men vem skapade då katapulten? Det var samma katapult som på svart och silver ifrån avsnitt 4 som Hugo GB hade skapat. Och då måste jag säga hur jag fick ner den därifrån. Efter inspelningen gick jag upp dit igen och tog loss den från slottet och gick långsamt ner för trappan till mitt fönster och behöll den i mitt garage ända tills den 10 juni. 3. Ja, det gjorde de. Men för att ingen skulle ta dem innan mig eller Douglas så hade vi lagt på tejp med text "Varning, sprängmedel", vilket gjorde så att ingen kunde gå där de var och på så sätt så kunde vi få tag på dem hur lätt som helst. Men att vi plockade bort tejpen innan vi lyfte upp dem. Och det klippte jag naturligtvis bort. 4. Nej, för bomber kan inte ens flyta. Eller sprängas i vattnet alls. Men i videon så skulle bomberna ha landat på en osynlig ö. Som gjorde så att de faktiskt kunde sprängas. Fast egentligen så sjönk bomberna ner till botten. Och de var egentligen inga bomber överhuvudtaget. 5. Eftersom bomberna aldrig sprängdes så fick jag skapa explosionerna i mitt datorprogram. Och då jag redigerade videon var Douglas hemma hos mig. Och det här fick honom att tänka på en sak som han ville berätta för mig. Och då sa han, Oscar, år 1946 eller något så släpptes 2 atombomber över 2 japanska städer, Hiroshima och Nagasaki. Och Hiroshimas explosion var 6 km hög och Nagasakis var 8 km hög. Då gjorde jag det typ lite liknande som dem, fast min bomb sprängde en radie om 60 meter och Douglas 80 meter. Och båda moln var bara halvklotade moln istället för svampformade. Och det blev stört snyggt i slutresultatet. 6. Jag fäste tillbaka katapulten på släpet och jag och Douglas körde hem till mig. Katapulten behöll jag in i garaget som vanligt, för jag sa till Douglas, den här kanske jag ska ha i en kommande musikvideo längre fram i tiden. Men det skedde aldrig. Sedan redigerade jag videon. Och som sagt så var ju Douglas hemma hos mig under tiden. Men efter att videon hade laddats upp så gick Douglas raka vägen hem.